Klaus bröder i fält att slåss med fransosen så lyckligt och sällt. Låt oss tappert gå på, piska fransmännen så att de aldrig mer till härnads i gränsa. Hyls och glasen, kamrater, drick i botten och så ifrån en hel resa till att fransmännen slår. Dagen den 19 steg och vi ombord då gänder av Brännström förvalde i ord. Sveriges kronprinsa han själv vill föra oss an. Rikets bojor vi lossa skall med hjälp slå han. Och härjan som strövat med hunger och brand skall förjagas ur både städer och land. Karl Johan, vår kronprins, kommdera sin här. Både ryssar och pröjsare bo och där. På tre linjer vi stå och en klar vittna på. Ur himmelens skyar sig skingrade då av det dunder och blixtar kanonerna gick. Och det hann gällar i vatten. Money on my motherfucking mind. Cut off your cuts at the same time. Den i eftersta ledet förblev där som svensken föll på. Han kunde rycka av en klå så det aldrig lär förglömma de bussarna blå som sig rest ut i Norden förvånad vart skrig. Det vår herre som känner visserlig mig. En 70 000 fransoser jag ser som sker i gräset. Jag tror det var fler ibland kulor och blås. Vi som ladda och slåss så av människokroppar kanoner och kross. Hur det summo i blod du väl aldrig mig tror som ej själv varit med om jag där upp och snor. O Sverige, hur lycklig du var som Bernadotte fick till din kronprins och far med sin vårdande hand till vår vatten och land. Han beskydda skall och frihet och det brödra vann som en ore han knöt på den skandiska ö. Ej hans ära, hans namn eller bragder utö. Ting och kamrater, du slutas min sång. Ah shit, here we go again. Om igen så blir vägen ej lång. En till fädernas fjäll sitter om en kväll till min dal och min hydda vid mossiga fjäll. Under tårarna nämnde under mitt namn kysste bort mina här och min makas hand. Anki, 뭐지? No, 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 no. Nope.
Why you bullying me? Nice. 이건 너무한 거 아니냐고? His name is John!